Circhem är ett svenskt bolag som med hjälp av cirkulär kemi har som mål att göra skillnad för framtida generationer. På sin anläggning i Vargön så hanterar och återvinner Circhem lösningsmedel. Genom sin metod så möjliggör Circhem för industrin att kraftigt minska sina utsläpp och samtidigt öka lönsamheten. Inledningsvis, Kristina, ni erbjuder en möjlighet för återvinning av lösningsmedel. Om vi börjar med att bara kort stanna kvar lite på lösningsmedlet, vad använder man det till idag? Ja, lösningsmedel, det finns ju till att börja med i många olika sorter. Och det används vanligen vid framställningen av många olika produkter som vi ser runt omkring oss. Och i många branscher, så till exempel läkemedelsindustri, kemisk industri, tillverkningsindustri och faktiskt också livsmedelsindustri. Och användningsområdena utav lösningsmedel, det är till exempel till desinfektion, avfettning, kan också användas för att rengöra olika processledningar i produktionen, men också som en komponent ibland i den färdiga produkten, som exempelvis färg. Vanliga lösningsmedel, det skulle man kunna räkna till aceton, butanol. Vi har även etanol, pentan och heptan. Om vi då bortser från er metod, hur återvinner man vanligtvis lösningsmedel idag? För att återvinna lösningsmedel, då krävs det destillationsteknologi. Och det är komplicerat. Det är någonting som kräver både teknisk kompetens, en rad olika tillstånd och också stora investeringar. Och utav den anledningen så skickas lösningsmedel idag som regel till förbränning. Och när man gör det så skapas det en stora mängder koldioxidutsläpp. Och dessutom så är det en kostnad för företagen om man ska klimatkompensera genom olika former av miljöavgifter. På Circhem idag så har vi vad som krävs i form av teknisk kompetens, etablerade processer och även partners för att vi ska kunna återvinna lösningsmedel och på så sätt kraftigt minska koldioxidutsläpp. Ja, men så här är det ju att när vi får in en leverans så kommer den runt här och så parkerar den här vid våra första tankar. Och det är de här vita tankarna som vi lossar den här leveransen. Och när vi har lossat och vi fyller på tankarna med sidoström som vi kallar det, vårt råmaterial, då trycker vi det igenom i våra rörsystem ända fram till kärnan av processen som är här framme. Här på er anläggning så ser vi lastbilar som lossar och lastar produkter. Vad är det som sker här egentligen? Ja, det kan man undra vad det är som händer. Och här i Vargön så tar vi emot lösningsmedel som vi återvinner med destillation. Och det skulle man kunna likna med en tvättmaskin där vi tar in smutsiga lösningsmedel och sen så kör vi runt det ett antal varv i höga temperaturer. Och därefter så plockar vi ut ett återvunnet lösningsmedel som har en kvalitet och en renhet som faktiskt kan motsvara ett nyproducerat lösningsmedel. Och sen så har vi då partikelfiltrering som vi kör igenom allt material genom de partikelfiltren där och så in i vårt kokkärl. Och det är i kokkärlet som vi startar processen. Vi lägger på el helt enkelt och värmer upp det vi har där inne för att starta destillationen. Så upp i hela vår kolonn här destillerar vi av det mediet som vi har i kokkärlet. Och ut kommer då rena råvaror. Men nu kommer vi till det som då börjar bli riktigt intressant, nämligen att ni erbjuder en lösning som gör det möjligt för industrin att kraftigt minska sina utsläpp och samtidigt öka lönsamheten. Ni lever efter mottot cirkulär kemi som gör skillnad. Hur går det här då till? Ja, som vi redan har talat om så tar vi emot lösningsmedel och vi återvinner dem så att de blir rena. När de väl är rena, då kan vi sälja tillbaka dem till industrin eller konsument. Och det är när vi gör det som vi har skapat ett cirkulärt flöde. För att göra det här lite mer greppbart så skulle vi kunna ta ett läkemedelsindustri eller bolag som exempel. Det här läkemedelsbolaget, det köper in rena produkt eller rena lösningsmedel för att kunna framställa sina produkter. Och när det här lösningsmedlet har brukats, blivit smutsigt och så kallat förbrukat, då kommer det här läkemedelsbolaget vara tvunget att skicka det till destruktion eller i praktiken förbränning. Och för läkemedelsbolaget måste för det här betala ett
en kostnad för det rena lösningsmedlet och de måste också betala för att skicka det till förbränning. Det innebär att bolaget har haft dubbla kostnader. Det skapas också koldioxidutsläpp, både vid framställningen av det rena lösningsmedlet men också vid förbränningen av det smutsiga lösningsmedlet. Så sammantaget så innebär det här att det är dåligt för vår miljö, klimat, och det har också blivit onödiga kostnader för läkemedelsbolaget. Om vi på Circum istället skulle få ta hand om det här lösningsmedelsflödet, då skulle vi kunna återvinna och leverera tillbaka ett rent lösningsmedel utan att vi har genererat några koldioxidutsläpp. Så kort och gott så skulle vi kunna säga att vi gör det lönsamt för läkemedelsbolaget att återvinna lösningsmedel, och samtidigt så minskar vi kraftigt dagens koldioxidutsläpp. Och hur mycket? Det skulle man också kunna sätta i ett sammanhang. Som att när vi, exempelvis när vi har varit här i Vargön, när den fabriken är fullt utbyggd, då räknar vi med att vi kan bespara miljön koldioxidutsläpp i storleksordningen som motsvarar en tredjedel av inrikesflygets totala koldioxidutsläpp på ett år, och då förstås innan pandemin. Idag så är Circum det enda företaget i Norden som industriellt hanterar det här behovet. Vad skulle du säga att den största utmaningen, vad ligger utmaningen för er just nu? För det låter ju onekligen som att det här är en lösning som alla industrier borde använda sig av. Ja, det stämmer. Vi brukar kalla det för en win-win-win-modell. Och med det menar vi att det är det för oss, men också för våra kunder. Och kanske framförallt för miljön och framtida generationer. Men det är ju så att de industrier och internationella bolag som vi vänder oss till, de har ju långa produktionsprocesser och det tar tid att ändra sånt. Så det är förstås en utmaning. Sen finns det en annan utmaning, och det handlar om att många lösningsmedelsblandningar som vi tar emot och blir erbjudna att ta emot, de är ju unika. Och det ställer krav på att man hittar specialanpassade återvinningsmetoder. Det här innebär att vi i våra processer ständigt måste utvecklas för att hitta det som är optimalt för att vi ska kunna behandla så stora mängder som möjligt. Det här är ju en stor utmaning, men samtidigt är det en styrka för oss. För det innebär att det blir inte lika lätt för andra spelare att ta sig in på marknaden. Magnus, i takt med att efterfrågan på hållbara lösningar ökar, finns det någonting som hindrar andra bolag från att börja konkurrera och erbjuda liknande eller samma lösningar som ni erbjuder idag? Först och främst så är ju vår anläggning kommersiell. Den är på plats och den är kommersiellt byggd. Det vill säga att det här är ingen liten pilotanläggning. Så vi kan köra kommersiellt där vi står nu. Och då har vi en försprång gentemot alla andra i den nordiska marknaden i varje fall. Och om man tittar på tillstånd och liknande, vår verksamhet kräver miljötillstånd. Det tar 12-18 månader bara att söka ett nytt miljötillstånd, så bara där har vi ett försprång. Och sen verkar vi i en väldigt konservativ bransch. Så när man väl har kundkontrakt på plats eller kundrelationer på plats, då är man en del av de stora bolagens processer, och då är det helt enkelt inte praktiskt att byta. Så att vi har en försprång på det sättet också. På er anläggning i Vargön så har ni idag en kapacitet att rena 2500 ton lösningsmedel varje år. Ni planerar att öka kapaciteten till 20 000 ton. Hur stor bedömer ni att marknadspotentialen är framåt? Marknaden är väldigt stor. I Sverige så är marknaden för lösningsmedel bara i Sverige 1,2 miljoner ton. Och tittar du på marknaden för återvinning av lösningsmedel, så i hela världen så räknas den till att vara ungefär 900 miljoner dollar. Så det är en ännu större marknad att titta på. Den växer med ungefär 4% per år. Till det så ska man nog lägga till att EU och övriga institutioner lägger till regleringar som kräver att man ska återvinna om det finns sån teknik tillgänglig. Den typen av regleringar förväntar vi oss kommer öka, att det kommer mera sådana regleringar. Då kommer tillväxten öka ytterligare utöver de här 4%. Så marknaden är stor och den växer, och vi förväntar oss att det kommer växa snabbare. Kan det vara aktuellt att öppna ytterligare anläggningar?
Ja, absolut. Vi planerar ju, vårt mål är att bli en ledande aktör i norra Europa och då krävs det att vi bygger mer anläggningar. Rent praktiskt så planerar vi att göra det i takt med att vi får nya kunder. Det innebär att när vi väl får en ny större kund, då planerar vi att bygga den nya anläggningen i anslutning till den kunden. Det innebär att nya anläggningar är utsålda från dag ett och det är så som vi planerar den geografiska expansionen. Hur kan ett finansiellt scenario se ut för Circhem? Ja, vårt mål är ju att bli en ledande aktör i norra Europa och då kräver det expansion. Ett delmål är ett finansiellt scenario där vi omsätter 250 miljoner med en EBITDA-marginal på 15%. Men sen är vår business en volymbusiness. Det innebär att marginalerna förbättras i takt med våra egna volymer. Om man då tänker sig ett scenario där vi har tre stycken anläggningar och vargens kapacitet och byggt tre anläggningar till. Och då menar jag en fullt utbyggd kapacitet i Vargön. Då tittar vi på ett finansiellt scenario som innebär 1 miljard i omsättning med 30% i EBITDA-marginal. Och en målinriktning som vi har skulle vara att vi skulle kunna nå det till 2026. Men det här beror ju på att vi måste expandera i takt med kunderna som jag pratat om tidigare som sagt. Så vi bygger först en ny anläggning när vi har kunder för att kunna sälja ut den anläggningen eller åtminstone få den lönsam från dag ett. Kan du ta oss igenom hur processen från det att ni träffar en ny kund till det att ni har ett färdigt samarbete ser ut? Ja, våra kunder är ofta stora industriföretag som arbetar med långa processer. Och det innebär att det tar tid att etablera ett samarbete med den typen av aktörer. Å andra sidan, när man väl har en kundrelation till ett sådant bolag, då blir det ofta väldigt långsiktigt. Så ser relationen ut. Typiskt sett så går det till så att vi blir kontaktade av en användare av lösningsmedel. Det kan vara ett läkemedelsbolag eller liknande. Eller vi kontaktar dem direkt om vi känner till att de använder stora mängder lösningsmedel. Vi inleder en diskussion och diskuterar om vi kan återvinna deras lösningsmedel åt dem helt enkelt. Och då går det till så att de skickar ett sample till oss som vi kollar i vårt labb. Och tror vi att vi kan återvinna det på ett effektivt sätt. Så säger vi det, skickar tillbaka informationen och sen så gör vi en liten större test-sample där vi återvinner en del av deras material och sen så testar de det i sin tur i sitt labb. Sen går vi in i en kommersiell test. Så det är flera steg som krävs för att man ska kunna göra ett samarbete förstås. Och det börjar alltid med labbprov som vi gör då i vårt eget labb i första hand. Ni ska nu noteras på Nasdaq First North. Vad ska pengarna som ni tar in primärt användas till? De ska användas för att finansiera vår expansion. Vi ska kunna välja rätt kunder och vi ska kunna bygga ut anläggningar för att kunna hantera de rätta kundernas rätta lösningsmedel. Och vi ska också investera i att förstärka vår organisation. Avslutningsvis Kristina, om vi ska summera upp det här för tittarna. Vad tycker du gör Circhem till ett intressant bolag i dagsläget? Circhem återvinner lösningsmedel och på så vis kan vi kraftigt minska koldioxidutsläppen. Vi gör helt enkelt skillnad för framtida generationer. Vi har inte heller någon pilotanläggning då vår anläggning är kommersiellt fungerande och dessutom geografiskt skalbar. Dessutom är vi först i Norden och vi har ett försprång genom att vi har redan etablerade kontakter med de större potentiella kunderna. Och marknaden inom detta, den vet vi att den redan finns. Tittar vi globalt så existerar den. Och tittar vi i Europa så har vi EU-regleringar som faktiskt verkar till vår fördel genom att ytterligare driva på tillväxt i det här området med återvinning av lösningsmedel. Vi skapar cirkulär kemi. Cirkulär kemi som gör skillnad för företagen. Men också cirkulär kemi som bidrar till en hållbar framtid för oss själva. Lika väl som för våra framtida generationer. Så frågar du mig så skulle jag säga att Circhem, ja, det är ett självklart val.